alltså vi började jobba för en vecka sedan idag. Så vi har satt ihop produktionen på liksom, ja men verkligen 7-6 dagar. Att det har gått från att vi liksom fick manus till det här. Wolfgang Amadeus Mozart! Mozart! Det heter jag också. Fast jag heter Maria Anna. Jättespännande, det var ju en väldigt intensiv vecka liksom. Dag ett så var det ju då, ja folk var sjuka. Så den var ju lite lagom rolig. Det blev liksom lite antiklimaktiskt, men såhär okej, nu kör vi, nu ska vi jobba jättehårt. Och sen så började okej, nej, vänta, vi väntar 2 dagar till, sen kör vi. Okej. Det är ju en väldigt händelserik process. Ja. Man kör igenom replikerna, känner vad det är för impulser som kommer. Och så ser man ifall några av dem funkar liksom, eller får man spara någon av dem eller inte. Ja! Ja, visst. Då kör vi på det. Jättemycket frihet tycker jag. Alltså ja och nej. Märit brukar säga att hon är sträng men orättvis. Och hon skojar ju och är väldigt med på att lyssna på vad vi gör. Men hon är ju också väldigt tydlig med att det är hon som är regissör och det är hon som säger vad som blir. Alltså vad som kommer med och inte. Kom, jag ska ge dig innan. Så att vi har ju frihet att alltså testa. Improvisera och sen så får man se liksom vad som funkar med dem du spelar med och vad Märit tycker funkar, för man, det kan vara väldigt svårt att känna av vad som blir bra på scen utifrån. Precis. Så det liksom lyfter upp och så tittar på. Ser inte månen över parken. Märit är alltid där och backar upp och ger stöd och ger kritik och liksom så precis som en regissör ska vara tycker jag. Liksom att man får jobba mycket för sitt egna och känna känslor för stycket eller för handlingen och personen. Men att det är liksom frihet under ansvar. Att man ändå får mycket uppbackning och framförallt mycket hjälp liksom. Hon tar verkligen tid åt alla och är ganska känslig liksom kring det här med vad behöver individerna och vad behöver den träna på, vad behöver den ta igen och dadada. Man känner sig väldigt sedd liksom. Känns det så här och så ska ut något och så lite mer det här liksom. Jag tycker alltid det är svårt i början innan man har liksom kommit in i det hela och innan man har satt exakt vad man ska göra. Första dagen. Ja, det tyckte jag var jättejobbigt faktiskt. Jag har nog ganska svårt för det här att bara att våga. Eller liksom att släppa på kontrollen. Liksom, att våga spela ut. För att man är så rädd för att göra fel. Vilken Mozart? Jo. Måns skit. Ja, Maria. Ja. Det är väldigt svårt det sceniska i början tycker jag. Alltså att våga kasta sig ut liksom. Jag känner ibland att ni är rädda. Ja. Det skulle jag vilja bort med det. Det är ju skitjobbigt i början liksom. Mamma och pappa säger att syrran ska gifta sig snart. Men jag tycker det är hur dumt som helst. Men det blev ju bra. Och man blev mer bekväm. När tiden gick liksom. Det här är ett arbete, det är lek. Det handlar inte om er som personer. Men sen i arbetet så ingår ju, det är det som är lite speciellt när man jobbar med teaterbitens opera, att man ni lånar från er själva. Ja. Men det är personligt men inte privat. Man måste bara komma in i det tänket och bara såhär, okej, ingenting är mot mig, det är bara liksom det konstnärliga och det är bara så att det ska bli så bra som möjligt. Ja, hon är ju här för att ta ut det bästa av oss. Mm. Men ibland när man får något såhär, nej inte så, man bara, åh nej, nej, jag är så dålig. Ja, ibland var det lite challenging kan man ju säga. Det är du som snäller och jag förstår. Okej, jag får börja med att gråta. Inte vet jag har en längtan. Prata med dem när du går därifrån. Så sen när man väl har kommit över den tröskeln så är det ju hur kul som helst. När hon sa att vi skulle ha autentiska kläder, jag bara yes. Ah, vad kul. Och här har min pappa och här har min mamma. Vi har kostymer. Prövar man lite olika varianter, ni Wolfis. Det blir liksom på riktigt när man får ha rolig kostym. Då kan man verkligen gå in i den här rollen för att det verkligen är helt annorlunda. Så jag vill bara se med en vitt under. Vi ska ha en annan blus. Det blir super. Yes. Lite, kan man ta lite rosa band och pluppa till det liksom lite. Ja, gulligt! Det är bara så fina pasteller. Applåd, tack! Kära publik!
Det var kul att spela för barn. Ja, de var jätteduktiga. Alltså man fick ju en annan energi av dem. När vi har övat och repat särskilt att det var liksom mera det här, alla barnen, att det är väldigt inkluderande sätt att spela på. Det var jätteroligt. Är det första gången ni går på opera eller? Ja, det är det. Vill du gå till opera igen? Jag tror det. Det blev viktigare på något sätt. Att liksom, nu måste jag nå fram för att annars blir de uttråkade. De kommer inte tycka att det är hur kul som helst bara att sjunga en aria liksom. Vi ska hjälpa publiken så mycket vi kan för vi vill att de ska förstå vad vi gör. Att kunna göra det allvarliga till någonting som är förståeligt, inte för hemskt och fortfarande med ett budskap som liksom kan gå fram och gå in för en femåring liksom. Det handlade om ju att det var två syskon och sen så bråkade de men de gillade varandra och sen så var det Mozart och syran. Bra. Det var bra. Vad var det som du gillade mest? För att de bråkade. Ja, precis. Det är roligt. Och det här draken också var roligt. Tyckte du om draken? Antingen så ser de och är jättemed och de är glada och hejar på. Eller så får man raka motsatsen och sitter och liksom fattar ingenting. Och alla de där impulserna är så tydliga. Därför att vuxna kan ju sitta och liksom lite snällt nicka med liksom. För de har lärt sig att det är så man gör. Barn är helt ofiltrerade liksom. Tycker det är skitkul. Det är ett fantastiskt team som vi har att jobba med här. Det har varit ett väldigt, väldigt härligt gäng och det känns väldigt tryggt. Det är väldigt stöttande. Det funkar väldigt bra och man vill verkligen den andra väl och vill att den ska lyckas. Alltså gemenskap som blir när man åker iväg och gör någonting tillsammans, den är väldigt stark. Det var väldigt kul att åka på turné ihop och man stöttar varandra och det är liksom bara trevligt liksom. Som det blir en annan grej när man får turnera lite, det är lite mer på riktigt på något sätt. Det var jättekul, vi har väldigt roligt tillsammans. Hej och välkomna till Alice Talkshow. Nu men hallå! Ja, det var så kul. Det var så himla mysigt. Det var jätteroligt med turnén. Alltså verkligen så kul att vi fick göra en liten turné. Så vi alla åkte med turnébussen tillsammans. Jag kommer. Var det en varningslampa som tände igång? Och det var ju lite läskigt där ett tag, men vi har klarat oss. Den mår inte så bra den bussen. Den är på väg att tappa hoppet så. Så det var väldigt kul. Jättemycket brida. Stopp! Ja, yes, snyggt, snyggt, snyggt! Och vi var ju ansvariga för att allt kom dit. Det fanns ingen vuxen, eller vad man ska säga. Märit inte med, vi måste fixa allt. Ta ansvar för rekvisitan. Och vi ska vara där den här tiden. Och så ska vi själva liksom bestämma hur vi ska göra i den nya lokalen. Det gick jättebra och det var väldigt kul att komma till olika ställen och spela. Det här är nog det finaste stället vi har spelat på hittills. Det är ju ett dragspel och så här är det mitt ute på landet i mannaminne. Fantastiskt vacker plats. Goast akustik. Vad fan, det är askul att sjunga här. Det var ju lite mindre publik än vad vi hade hoppats på och kanske tänkt från början. Det är ju det är så, det måste man lära sig också. Att man inte alltid spelar för full publik. Och det är också okej. Och då ska man tänka att liksom för dem, om man har två stycken i publiken så har ju de aldrig sett det. Och de ska ju få den bästa upplevelsen trots att det inte sitter 200 personer i publiken. Så vi fick ju verkligen hypa upp varandra, liksom stå där och bara wow, nu kör vi för att hålla igång.
hade vi verkligen kunnat köra fler föreställningar, tror jag vi alla kände. När man väl kan en föreställning så bra, så går det ju väldigt bra att göra den på olika ställen, på okända ställen liksom. Man lär sig ju för varje gång man spelar för en annan sorts publik. Det är väldigt lärorikt. Det är häftigt hur mycket man lär sig varje gång man har en produktion. Oberoende ifall det är en barnföreställning eller en jätteseriös operaföreställning. Hur mycket man lär sig och hur nära man kommer gruppen. Man kan tänka att man är nära innan, men det är ingenting emot hur det blir när man ska stå, alltså skämma ut sig när man står och repar, göra fel tillsammans liksom. Och kunna från det göra det bästa av alla situationer som man får, oberoende hur de blir. Det är en väldigt häftig upplevelse som jag önskar alla kunde få vara med om. Så det är det bästa egentligen med studierna i produktionerna? Ja, det skulle jag säga. Det och sånglektionerna.